goda. Tack så mycket. Tack. Hej och välkommen till Hälso-TV. Jag står här med min stora idol Kjell A. Nordström och har föreläst mycket utifrån boken Funky Business. Idag är vi i Göteborg, ja. Och du har föreläst här på Hjärnkraft och du har gett ut boken Urban Express. Och det här var ju verkligen revolution, ja. I tankarna. Tyst kunskap, Kjell, vad är det? Det är den kunskap som vi människor har, alla av oss, men som vi många gånger inte kan uttrycka med ord. Okay. Och den finns på alla områden, arkitektur, medicin, lingvistik, ekonomi, har tysta rötter. En typ av kunskap som vi behärskar men inte alla gånger kan uttrycka formellt med ord eller sätta på ett papper. Och det intressanta med det är att den håller på att få ett mycket stort värde i vår tid. Från att vi kanske inte har brytt oss så mycket om det där, men nu händer någonting. Okej. Så recept för företaget tjäna pengar? När vi blir kapitalister på det där sättet som vi nu alla är runt om i världen, det som heter marknadsekonomi, så träder en väldigt tydlig sak fram, och det är att litet företag eller stort, Göteborg eller Seoul, Korea, så handlar det ytterst om att bygga temporära monopol. Ett ögonblick när man sysslar med någonting som upplevs som unik. Det måste du berätta, temporära monopol, vad det är för någonting. Det är en upplevelse som kan finnas hos kunder av att det som man köper är helt unikt. IKEA har skapat en speciell position i världen. Därför nästan alla var man än reser i världen upplever att IKEA är ensam i sitt slag. Det finns så att säga inget IKEA nummer två. Nej, nej. Eller nummer tre. Nej. Utan det finns IKEA och sen finns det ingenting. Nej. Och det är då det som på vårt språk kallas för ett temporärt monopol. Apples iPhone. Man får nog säga att det är ett temporärt monopol fortfarande. Fast de har fått lite konkurrens av de andra. Men än så länge. Jag tänker sista frågan, du pratar om periferin, att periferin börjar prata med varandra. Ja. Vill du beskriva det? Det där är ju egentligen alla våra maskiner som vi nu går och bär på som om det vore den naturligaste sak i världen. De gör att du och jag kan hitta varann och du och jag kan hitta många andra. Vi behöver inte gå via någon bank eller via något företag, utan vi kan just tala med varandra, mejla med varandra, smsa med varandra. Det vill säga periferin, det som har varit samhällets periferi många gånger, får nu helt plötsligt andra maktmöjligheter. Det ser vi på Majdantorget i Ukraina eller i centrala Hongkong, hur även de stenhårda regimer nu tappar kontrollen av det enkla skälet att vi ute i periferin, vi håller på och bökar med och pratar med varandra. Men det gör kunder, det gör patienter, vi ser samma på området sjukvård, hur patienter börjar bygga grupper kring rygghälsa eller vad det nu kan vara och dela erfarenheter med varandra. Och det är klart att det är både bra och dåliga nyheter beroende på vem man är och hur man ser det. Men vi gör det. Mm. Okej, okay, tack så mycket för att du ville ställa upp här. Och tack så mycket. Lycka till. Tack.